3D3 Yogi, ge exempel på två primitiva funktioner f till f av x är lika med 4x upphöjt till 3. Okej. Så i A, f av x är lika med 4x upphöjt till 3. Så primitiv funktion f av x är lika med 4x upphöjt till 4 dividerat med 4 eller x upphöjt till... Ah, inte. Jag vill inte göra på det sättet. Plus c där förenklar vi. 4... Nej. X upphöjt till 4 bara, plus c. Och ni kan ge hur många som helst. C har ingen betydelse. Vilket c som helst. Okej? Så en av dem, f av x är lika med x upphöjt till 4 minus 3 till exempel. En annan, f av x är lika med x upphöjt till 4 addera med 5 till exempel. Ska vi titta på b nu då? Beräkna f av 10 minus f av 3 för båda exemplen i A-uppgiften och kommentera ditt resultat. Ska vi titta först på den här funktionen? Så har vi f av 10 subtraherar med f av 3. F av 10 är 10 000. 10 000 minus 3 plus. Han är minus. Han är minus. F av 3 är minus. F av 3 är 3 upphöjt till 4 blir det 81 minus 3. Så har vi, om man tittar på den här så har vi 10 000 minus 81. Och den här, vi har minus minus, den här blir plus, så den här blir 0. Så ser du att det här 10 000 minus 81. Vad blir det? 10 000 minus 81. 10 000 minus 81. 9 919. Okej, vi ska prova den andra. F av 10 subtraherar med f av 3. Så har vi den här nu då. Så har vi 10 000 plus 5. Sen har vi minus 81 plus 5. Så har vi 10 000 minus 81 också. Därför den här blir 0. Så har vi 9 919. Så ser vi, det spelar ingen roll vad är vår c som jag har påpekat. Då kommer vi samma värde. Om vi räknar, om vi sätter in x-värde på f av x. Vi kommer att samma resultat som vi har visat här. Det är viktigt att kunna se det nu. Därför är integraler kommer ni att jobba lite extra om sådana här villkor.